Vad gör du? Varför kollar du på mig sådär? Okej, det enda du behöver göra är att säga ja om någon frågar om du och jag dejtar. Vänta, va? Du skojar nu, eller hur? Nej, jag skojar inte. Jag måste få tillbaka Jessica. Hur då? Genom att skendejta din egen syrra? Dra det för en terapeut så kommer du inte direkt hinna hem i tid till Bullybumpa. Men gud, vilken snygg comeback. Skriver ni om det här liten bok i förväg, eller? Nej, det gör jag inte. Jo, det gör du.